Hej, jag heter Thomas Nordström och jag driver Bodaborg sedan 21 år tillbaks. Och sen har vi det här Houdinis Hideout som vi har kört sedan 2020. Escape Room, det är en teambillig aktivitet. Man tillsammans i en grupp blir inlåsta i ett rum med olika teman då. Och där ska man försöka lösa massa pussel under en timme man har på sig att lösa de här. Och vi har liksom 3 olika typer av rum just nu. Vi hoppas vi kunna bygga ända upp till 7 rum här i Skellefteå. Men vi har dels Jailbreak där vi sitter i nu. Det är ett, kan man säga, västernfängelse, bygger på början på 1900-talet. Så ni har en timme på er att ta ur fängelset. Ni är inlåsta här bakom mig med handklovar och sen ska ni hitta ett kassaskåp och få upp det, få mer bytet och hitta en väg ut. Det ena rummet, det andra, det bygger på andra världskriget. Ni är motståndsmän. Ni är nere ett högkvarter som finns i Berlin. Året är 1944. Gestapo har fått reda på vars ni har ett huvudkontor och de har fått nys om att det är en bok som finns där med alla motståndsmän i hela Berlin. Så ni är på väg att försöka leta den där boken. Så om ni har en timme på er innan Gestapo kommer dit. Så ni ska försöka hitta boken. Sen har vi ett nytt rum som heter Game Room. Som vi fått hjälp av Nutec att bygga. Det är en hacker, ett pojkrum kan man säga, som är en källare. Han har varit in och hackat på olika ställen och nu kommer polisen dit och så ser de att det sätts igång en klocka som bara tickar ner. Och då klockan har tickat ner till 0, då sprängs en bomb och hela huset och kvarteret och kanske halva stan åker med. Så att det gäller att decimera den här bomben och det gör man både analogt och digitalt. Då man löser det här pusslet, då får man fram en ledtråd till hur man ska lösa banan. Så ja, då fick vi ihop 3 stycken på en gång. Ja, här ser du då, nu är det 7 hänglås. Ett grönt hänglås, det betyder att vi klarar första uppgiften. Sen ett rött och sen är det ytterligare 5 stycken frågetecken där man ska lösa uppgiften. Men trycker på låset, då kommer nästa kod. Då ska ett tangentbord, då ska jag slå in en kod. Då måste jag analogt någonstans i rummet hitta en kod. Så finns det ju saker på väggar och så. Här är någon form av kod man ska lösa. Eller försöka lösa. Runt om i rummet finns det grejer. Vi börjar med 5 hänglås. Men det var lite för lätt. Så har vi skruvat på det. Vi har fått en jättebra manual om Nutec. Så vi kan själva nu förändra och förbättra. Göra saker svårare och lättare. När vi gör pussel kan vi göra mer pusselbitar. Då vi kör antängel har vi också haft det för svårt först. Och sen gjorde vi det för lätt. Och nu har vi hittat en medelväg. Det är klurigt. Och sen kör vi ett memory också som vi har använt. Så vi har använt flera olika program då. Nutec ligger långt framme då det gäller tekniken med touchskärmar och så. Då vi visste ju att de är världsledande. Så att därför tog vi kontakt med dem. Och sen att det inte skulle vara då lite high-tech, lite data och så. Det var en perfekt kombination då.